Här på Kvastekulla griftgård utanför Partille vilar revyartisten Stenåke Sedrök vid sidan om sin hustru. Ur göteborgaren Stenåke föddes visserligen i småländska Gislaved, men eftersom han flyttade till Göteborg bara några månader gammal beskrev han sig själv som ”3 kilo smålänning, 100 kilo göteborgare”. Man kan säga att hans artistkarriär tog fart på allvar då han under 1940-talet med stor framgång styrde Hagateatern vid Järntorget. 1958 övertog han Veckans revy på Liseberg, som han sedan drev i 25 år. Men sin Lisebergsdebut hade han gjort redan som tioåring, premiäråret 1923 då han iklädd blåvit uniform och med träjevärde över axeln gick i den vaktparad som klockan tolv varje dag utgick från barnens paradis vid Korsvägen. Känd för den stora svenska allmänheten blev han bland annat genom tv-serierna Jubel Låt hjärtat vara med och Ett köpmanshus i skärgården och i mitten av 1970-talet spelade han tillsammans med Thomas von Brömsen i Albert och Herbert som också blev Sveriges Televisions adventskalender 1982. Men Sten-Åke spelade också seriösa roller, bland annat i Molières Don Juan på Stockholms parkteater och i Bo Widerbergs produktion av Ibsens Vildanden 1989. Några år tidigare hade han även gjort ett gripande porträtt av en åldrad skådespelare i Bengt Bratts tv Sista föreställningen. Sin egen sista föreställning gjorde Sten-Åke Cedrök på Liseberg den 20 augusti 1989. Mindre än fem månader senare, söndagen den 14 januari 1990, gick han ut tiden. Sten-Åke Cedrök var en mästare på att berätta vitsar han följde ett råd han en gång fått av skådespelaren Douglas Håge. ”Du har för bråttom, du måste göra paus! Du ska ta dem i ögonen, du ska känna att du har dem i handen”, sa Håge. Och jo då, blicken och den effektiva pauseringen satt sedan som en smäck följt av den lilla falsetthöjningen som var något av signum. Jo, han har en signum som är så intresserad av televisionen att hon har låtit tatuera en stor bild av Lennart Hyland ovanför ena knät och en stor bild av Lasse Holmqvist ovanför andra knät. Och så var hon ute med en pojke en lördagkväll på söndag träffade jag grabben och frågade hur var det igår? Vad bra, sa så han. Såg du Lennart Hyland och, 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 och Lasse Holmqvist? Ja, sa han, jag såg alltid en liten skymt av Beppe Wolgers också.